Den här fyrhjulingen är köpt på Garden Store. Det är en Nitrox. Vad fan står det här? X-Quad Motorsport. Vi fick problem med den i princip direkt när vi köpte den. Och då hörde vi av oss till Garden Store. Det är ett stort fel på den. Och det här det är ju för barn. Barn ska ju köra det. Vi har länge påtalat om att vi kan inte köra den. Det är något stort fel. Och ja, de fördröjer allt och de svarar men det liksom händer inte mer än så. Och nu har de skickat ett batteripack. Men jag har ju sagt att det är inte fel på batteripacket. Allt börjar med egentligen. Det var egentligen tur att det började så. Det började med att när man laddade så var det ju som det var såna här ryckningar. Liksom, utan nyckel, utan någonting. Så fort den var i laddningen så var det såna här ryckningar. Efter det då var det ju något helt annat. Det var ju tur att det var efter. Och jag tänker visa vad problemet är med det. Och tanken är ju att barn som sagt ska köra de här. Så det är ingen nyckel. Det är ingen nyckel i tändningen. Och ingen nyckel här bak som man justerar hastigheten i 3 lägen. Här är nyckeln. Här är båda nycklarna. Så ska jag visa er vad som händer. Kom ihåg, det här är som sagt, det är för barn. Barn ska köra det här. Ingen nyckel i. Sitter där och så går han liksom okontrollerat.